Nyss. Det kanske är samma. Oh, spöt, kolla spöt. Vad vägde den förra? 4,6. 4,6. Oh, den här är stor. Ännu större. Jävlar, den här. Okej, kolla kom igen. Kolla mitt spö. Shit alltså. Oj, här är den. Oh, den är ännu större. Den är ännu större. Jesus. Den här får inte passa hoven. Nej, den här får vi nog fan klicka långt. Satan. Hej fisken. Låt den simma lite då, se om den släpper. Den här väger 7. 6-7 kilo. Men jag måste ju mäta den. 6-7 kilo. Jo.